Att måla är att tänka fysiskt. Ja, men det är så självklart för mig att måla, att göra de här bilderna innebär framför allt ett tänkande och att förverkligande av en idé. Det är det som är grunden. Det funkar aldrig att bara sätta sig och måla. För jag, då vet jag inte vad jag... Då, det är som att... Varför skulle jag göra det? Liksom? Utan jag måste ha den här... Någonting som jag vill testa eller utforska. Som nu inför den här utställningen så... När det hade vuxit fram att jag ville jobba med objekt och objektifiering. Då kunde jag också veta hur jag skulle utföra bilderna. Då blev det liksom, ja men okej, då ska det vara lite glansigt eller guldigt. Jag förstår ju att allt som jag tänker och har tänkt på innan målningen och under tiden jag gör målningen inte kommer förmedlas via målningen. Det är liksom, det är ju, så är det ju bara. Men däremot så kanske, har man tur så upplever en betraktare ett koncentrat av det kanske. Ofta finns det liksom ett teoretiskt resonemang bakom också på något sätt. Och det går inte att förmedla några teorier via en målning, tänker jag. Men däremot så kan jag kanske få betraktaren att se och uppleva någonting som kommer utifrån det. Betraktaren har alltid rätt till sin egen... Alltså det den ser den. Det kan inte jag styra. Men om jag kan styra vad den ser så vill jag göra det. Maria Nordin föddes 1980 och fick sin konstnärliga utbildning vid Kungliga Konsthögskolan i Stockholm. Ända sedan sin examen 2010 har hon i sitt måleri undersökt vår blick på världen och på oss själva. I hennes ateljé växer bilderna fram lager för lager. Här balanserar sprödhet och styrka, precision och frihet. I Maria Nordins bilder utsätts vi som publik för både det behagliga och det obehagliga på samma gång. Hennes närgångna blick både förför och avslöjar. I Nordiska akvarellmuseets omfattande separatutställning står konstnärens senaste stora akvarellmålningar och animerade kortfilmer i centrum. De nya verken kombineras i utställningen med ett rikt urval av hennes tidigare målningar. När jag började på Konsthögskolan så målade jag olja och akryl. Och sen andra året så visade det sig att jag var allergisk mot färg. Ja, den enda målerimetoden som var kvar då, som skulle vara, som jag klarade av, var ju akvarell. Men jag testade också på en massa andra tekniker och sådär. Foto och video. Men det är något i själva måleriet som jag... Ja, men direktheten och metoden som jag redan hade vant mig vid att använda. Så att jag fortsatte att måla akvarell. Sen så tyckte jag att det var... Ja, men att det också blev... jag fick någon slags frihet i det där. För då började jag testa och använda akvarell som att det vore... olja eller som att det var, alltså göra helt andra grejer. Så jag började ju göra filmer med akvarell istället för att fastna i någon slags motivvärld som akvarellen ofta bär med sig. Jag har hållit på i flera år med att undersöka materialets koppling till innehållet. Och det materialet i sig tycker jag är ganska, eller det är för mig ointressant. Men det blir intressant som ett medel för någonting. Jag tycker att de målningar som funkar bäst är där det finns en, där de hänger samman, motivet och materialet. Och då, just de här målningarna som har mycket hud, där använde jag ju också pappret som en sorts hud. Jag har gjort stora närbilder på ansikten. Och då, där liksom smälte själva huden samman med, vad ska man säga, papprets hud. Att man, om jag målade en fläck så kunde det också vara en, alltså fräknar eller någonting, eller så var det fläckar. Det var liksom samma sak. Det var två olika ytor, liksom papprets yta och hudens yta. Huden som en yta. Så höll jag ju på jättelänge och jobbade. Så det är väl någonting med det här akvarellens arv eller historia. Och som jag tycker, ja men det är lite provocerande. Att sitta med små penslar och små färger. Och, för att det känns gammeldags på något sätt.
det finns ju något bra med det också. Alltså det finns en utmaning i det att använda sig av någonting som känns lite förlegat och försöka uppdatera det eller att ta sig an det på det sätt som passar en själv. Men sen har det ju kommit att bli, det har ju kommit att bli mitt språk, så jag har svårt att ta bort det nu. Men det finns ju mycket i själva tekniken som jag tycker om också. Alltså att jag hela tiden har en medpart när jag målar, att det finns slump, att jag inte behöver lägga på all färg själv utan vattnet flyter, jag använder ju ofta mycket vatten och så det flyter runt och så droppar jag i färg. Och att jag behöver inte bestämma allting själv utan att den gör en del. Så det tycker jag ju om. Jag skulle ha jättesvårt att måla i olja nu till exempel, som är mer... en mer kontrollerad form. Jag vet inte riktigt vad det är som känns. Det är knäppt att säga att det är en så här förlegad metod också. Att det är onödigt jobbigt också att hålla på och måla akvarell. För man måste, de här stora arken måste ju vara på golvet för annars rinner vattnet. Alltså det finns mycket ja men som känns att det borde kunna gå att göra på ett annat sätt. Ofta så har jag ju med mig själv i bilderna. Jag fotar mig själv. Men inför den här utställningen så har jag valt att inte göra det. Utan att jag fotar andra helt enkelt. Jag fotar och sen så bygger jag ihop i Photoshop. Oftast är det ju flera bilder som blir en. Ja, men till exempel den här personen som ligger på bänken är ju en bänk fotad separat och sen en person separat och så klipper jag ihop det. Och de här fotoförlagen, de är ofta inte så bra. De skulle inte gå... De är taffligt gjorda. För att jag tänker att fotot bara är en teckning. Och när jag har fotat och gjort en fotoförlaga, vilket i princip är den största delen av min tid som jag lägger på det, så projicerar jag upp den med hjälp av en projektor på ett papper och sen tecknar upp en blyertslinjeteckning. Och sen hamnar målningen på golvet och så börjar jag måla. Ja, man ser väl här liksom att det är lite tunna blyertsstreck. Så att jag har liksom formerna av vart det ska sitta någonstans. Mm. För det är svårt liksom om jag sen vill så här flytta den här kroppen så här. Så går ju, alltså, det funkar inte på den här typen av målning. Så den måste liksom, kompositionen måste sitta. Och sitter den inte... så blir det inte bra och då kastar jag målningen i princip. Jag vill liksom göra bilderna. Mm. Och så gör jag vad som helst för att göra de bilderna. Då tar jag till de verktyg eller metoder som krävs för att få göra den här bilden. Och det spelar inte så stor roll vad det är för någonting. Så länge bilden blir bra. Nej, men jag vill göra en målning där någon ligger på ett bord. Okej, vem kan tänkas passa för det? Jag måste leta upp den personen. Fråga om jag får fota och åka hem till den. Och sen använder jag mig av det där. Och sen är jag i målningen. Och då är det bekvämt. Liksom. Men allt det där innan är bara... Det är inte jättekul. För mig är det så självklart att den bild jag vill göra existerar inte förrän jag målar. För att fotoförlagen är ju, ja men den skiljer sig så pass mycket att den inte ligger nära. Så jag brukar inte tänka så mycket på vad som händer när jag målar. För det är så uppenbart att det blir något annat. Jag tänker nästan som att jag städar upp liksom, i de här fotoförlagarna. Och fixar till och gör allt det där som jag inte har kapacitet att göra i datorn eller med hjälp av fotografi. Jag ändrar ljus, jag ändrar färger, jag ändrar massa saker. Ja, men det är lite det jag tänker att det borde finnas ett annat sätt att göra det här på. Skulle vara att använda mig av fotografi till exempel. Men... jag har inte det språket och det är möjligt att jag skulle kunna lära upp det, men jag vet inte ens om jag skulle tycka om det. Och det är ju nästan det viktigaste att man hittar någonting som en metod som får en att fungera rent tankemässigt.
Nej, men jag har inte bara gjort människor och kroppar, men allting har ju ändå relaterat till det på något sätt. Ja, men det är olika anledningar. Dels så tycker jag att alla människor har en kropp. Alltså det är oundvikligt. Så att det är något väldigt allmängiltigt. Och sen så upplever jag världen som väldigt kroppslig, tror jag. Jag tänker... Ja, men det gamla synsättet är att man delar upp kroppen och tanken, liksom. Den här dikotomin som jag inte alls håller med om. Alltså att man har ju inte en kropp, man är ju sin kropp. Så att egentligen så tror jag att det är väldigt existentiella frågor jag håller på med. Och egentligen så är det bara en fråga. Alla verk är samma sak, tänker jag. Även om det är olika serier och olika teman, så är det ändå något... Ja, det blir väldigt flummigt. Men att det är som att jag letar efter den där bilden som ska visa det där som jag tänker. Om jag ser tillbaka på de här åren som jag jobbat så här, så handlar det mycket om människan och relationen till omgivningen och till... men både rent rumsligt men till andra människor. Och hur det också går via kroppen. Liksom. Att det... Som barn var jag med om en bilolycka som inte var allvarlig alls. Men som gjorde att jag fick ont i, liksom, i nacke och armar och sådär. Och rygg. Och då var jag 11 år. Så jag tror att då fick jag någon slags medvetenhet om kroppen som jag inte hade, men på ett nytt sätt, genom smärta. Och sen var jag också ganska fysisk och höll på med konståkning bland annat och sådär. Så alla de här bitarna tror jag spelar in, liksom, att jag tyckte om att hålla på med kroppen och samtidigt så hade jag ont och det var ingen... stor grej, så att säga. Men det fick, de här små grejerna fick mig hela tiden medveten om hur man satt vid ett bord eller vid en stol. Så jag tänker att jag varit väldigt kroppsmedveten från att jag var barn. Liksom. Och sen också att man som kvinna växer upp och... man är ju väldigt mycket kropp. Och sen så födde jag barn och då blev jag extremt mycket kropp. Jag har ju tänkt jättemycket på det, min relation till målningen, alltså min kroppsrelation till målningen, eftersom det är så här, jag kryper runt på golvet, det är ju alltså på målningen, jag sitter ju på de här kropparna, så att det är omöjligt att inte tänka på det. Om det gör någonting med resultatet sen, det vet jag inte, men jag tror att den här processen gör att jag ännu mer går in i det tänkesättet kanske och har lättare att komma på. Alltså all den här tiden som man spenderar med målningen gör ju att det utvecklas nya idéer också. Det som blir tydligt när jag målar dem är ju att det är väldigt begränsande. Alltså jag får sitta försiktigt, röra mig försiktigt, ha lakan. Och, alltså man blir ju väldigt på ett sätt på spänn. Liksom. Och att min kropp inte är gjord för att sitta på golvet 8 timmar om dagen. Liksom. Det... Att jag vill leda in betraktaren i utställningsrummet och relatera till bilderna är ju för att jag vill ha den här fysiska, att jag liksom, den fysiska upplevelsen av saker som sker eller rum eller vad det nu är så viktig, tänker jag. Att det är därför de alltid är lite större, ofta lite större än naturlig storlek eller jättestora, för att man ska få den här fysiska upplevelsen. Om jag hade gjort det här stora ansiktet litet så hade det blivit något helt annat. Det är så många gånger jag förbannar mig själv och säger så här, gör inte de här stora igen för att det är så omständigt. Men det funkar inte. Det är liksom, då, när jag går ner i skala så blir det blir liksom inte bra. Det förlorar den där...
ja, men det där fysiska tror jag. Och det är kanske som du säger att det kanske är för att det som sker inte sker inom bildens yta utan att det sker i rummet. Och då måste jag upp i skala. Om jag hade illustrerat det där eller snarare om jag hade gestaltat den där blicken och relationen mellan olika människor inom pappret, då hade det kanske kunnat vara litet. Det är kanske det jag ska göra nu. Egentligen så kan man säga så här, så borde jag vara mycket mer noggrann och försiktig. Men då är det för många, det är för mycket broms på mig då. Jag kan inte bromsa mig så mycket. Det måste få vara lite skitigt också. Och jag måste få ha min kaffekopp där eller liksom sitta på det här och bara hoppas på att det inte går sönder eller det får bli stänk, skitsamma, jag får liksom allt är ju inte, jag menar folk frågar om det är fel då, jag är fel hela tiden. Man får bara försöka dölja det eller låtsas att det var medvetet eller... Oftast så börjar ju arbetet med en ny utställning eller en ny serieverk där senaste slutade. Så att det tar liksom, ja, men ofta är det en reaktion på senaste utställningen. Antingen att jag vill gå i den riktningen på något annat sätt eller att jag känner att jag vill göra något tvärt emot. Så för några år sedan var det så att då hade jag ju målat kroppar, många kroppar och sen blev det väldigt mycket hud. Till slut blev det bara inzoomad hud, alltså ansikten där man bara såg, inte konturerna utan verkligen bara öga, näsa, mun och lite hud, stora. Och efter det så slutade jag måla människor överhuvudtaget, för då hade jag liksom gått till en punkt där jag inte visste vad jag skulle, jag kunde inte gå närmare eller det fanns ingen mening. Och då zoomade jag ut och började göra landskap och miljöer och så. Så en utställning eller ett projekt tar vidare senaste slutar. När jag gör förlagorna och målningarna så utgår jag från temat från olika håll. Så till exempel i den här utställningen som berör objekt och objektifiering så tänker jag att en målning ska vara som ett objekt. I en annan målning så vill jag att en person i målningen ska vara ett objekt. Och i en tredje målning så vill jag att, i den här målningen med bänken, så vill jag att den bänken också ska finnas i utställningsrummet som ett objekt, precis som det som existerar i målningen. Att jag har, att målningarna på så sätt får olika roller. Att de inte alla bara illustrerar någonting eller att alla har någonting som går ut i rummet, utan att de får att man liksom vrider och vänder på det här temat och hur kan jag visa det på olika sätt. Det är så jag tänker. Sen finns det ju folk som går förbi och bara, vad är det här för skit?